till någon sorts teater det här. Korpuseljare. Det är kallt idag. Opera teater i Ukraina. Vi var här igår och tittade på balletten Gisell. Det var jättefin gammal inrättning. Precis som förr i tiden. Var det tsarerna som ryssnade på Sakros där igår? Det är plus 5 grader här idag, 13 oktober 2004. Vi är i Ukraina, i Kiev, i Kiev-staden. Man kan ta ett område här. Det är jättefint. Det här kallas för Golden Gate. Det var när Kiev byggdes. Och den är gammal. Påminner om våra timmerhus. Kosak. Santa Sofia katedralen. En pärlin i vitt och ljusblått. Äldsta delen av katedralen här.
från Mikaelskatedralen. Лінкий чиркан. Belli fine affari del pomone e cercan. Funicular, vilka går ner för Tristan med det här. Kulturen efter Babi Yar massaker. Kyrka här. Det är fullt med sådana färgat kyrka. Det finns precis som en liten pralin, en liten torta. Я вот такой. Ловить.
Fantastiska hus i det här gatan. Det är många såna här stora kolosser som inte har blivit färdigbyggda. Central. Det är inte någon kris. Hey,
серце ти просив. Дала м тобі серце ти ще більше хотів. Дала би тобі все, та не пізнала я. Зірку в циганську ніч, а то любов твоя. Dricker och så är det en som ställer sig upp och så nöjd att de är klara, han ska kolla om han lever. Kiev star. Det är mobiloperatören som Telekom har äger största delen av det är teknik från Norge som har Jaha. Byggt upp det här GSM. Ja, ja, det är leverantören jag fick här när jag åkte tåget. Prospekten filmar som är huvudgat. Triangel. Det går
egentligen ganska många. Mm. Sevastopol cat. Huh? Ana större cat. Semesterfilmer, det är ju såhär, jag har en katt i Kiev och den här katten filmade jag i Sevastopol och så har vi sett, här var en liten katt som jag hittade i Yalta och... Ja men, jag har en samling på sådana katter. Ja, en sydamerikansk katt. Och alla har fått namn. Ja. Och de är mycket... Det har betytt lite grann. Ja. De, ja. Kattens språk är det enda riktigt internationella. Вали. И еще поплавай. Давай сюда. Рита, ко мне. Рита, ко мне. Thank you.
Знаєш, я пекуча, наче крига. Знаєш, я таємна, наче книга. Я тобі чужа, і я веду її. Мисливець, дом, хоч я полюю, ти мені для чого, я не спаду. Хай я, дівчина Поля, за собою долю кличу свою. Хай я, дівчина воїн, я не знаю болю, навіть жалю. А я небо водою, мию в роду мою, тугу мою. Хай я, дівчина зброю. Візьму і не поверну, може закохаюсь, і напевно я тобі не друг та і не ворог. Я сила у кохання більша волі, воля це єдина моя зброя. Не віддам нікому волю і своє ім'я. А я, дівчина Поля, за собою долю кличу свою. Я дякую.
беспощадно. Так зло и не нужно, равнодушные дни. Молча кутались в шубы. И какая кровь. Это только ступень. Бесконечный пропасть. Och hit kommer svenskarna också på charterturism. Så blir de hämtade med Svebusbuss. Så ni vet om ni vill komma till Yalta i Ukraina. Ni ska ta bussen 777 hit. Mycket billigt och bekvämt. Svensk komfort. Ja, och så. Så puff, är ni i Yalta. My infrequent friend.
Leaning. Знаю я на долині кохаю.
Sevastopol som är här. Det var ju tur att vi hamnade i bil. Det var ju...
Så jag, för jag tittar på en karta från som jag har ju... Det var inte den där Daisy Enterprise. Men vi körde en taxi dit, då, men jag fattar frågan. Det här är Tios låda. Han tränar på att